Oh my god! Va? Vad händer? Alltså du är så jävla stark, Albin. Nej, det är så jävla jobbigt. Oh my god, jag fick precis min ult. Albin, du är död. Hoppa då! Grabbar. Åh nej, spring! Grabbar, spring! Spring! Oh my god! What? Vad fan du bajsa? Jag gillade det! Förberedd! Roleplay! Hon chokar sönder! Jag ult ut! Vad håller jag på med? Förstår han? Han är delusional. Oh my god, ace. Jävla ljud han gör. Det kan bli jobbigt här. Ja, jag kommer topp. SS, Frandl. Han vet inte. Nej. Nice. Så alltså, ja. Det är skadad i alla fall. Dampar dem på mitt tak här. Så vi tar rift. Oh my god! Hur? Det är inte mitt fel. Fel är buggat. Hur är det inte? Det är inte buggat. Inte mitt fel. Nice. Oh my god. Easy win. Double kille. Urgotte poggekämpen, Urfe.